Det var när EU- och handelsministern Ann Linde arbetade som statssekreterare åt förre inrikesministern Anders Ygeman som hon fick information om säkerhetsbristerna på Transportstyrelsen redan i september 2015. Det hävdar Liberalernas Roger Haddad som är rättspolitisk talesperson för Liberalerna och som var med vid utfrågningen av Ygeman i justitieutskottet 25 juli. Vi tycker att det är anmärkningsvärt att regeringen i princip har känt till det här i 2 år utan att agera mer kraftfullt mot det här IT-haveriet. Regeringen vill gå till botten om hur skandalen i Transportstyrelsen kunde ske och tillsatte idag 2 utredningar som ska redovisas sist i januari nästa år. Uppdraget blir då att granska Transportstyrelsens arbete med informationshantering. Från början när man beslutade att man skulle outsourca detta, vilken kompetens hade man att fatta de besluten, vilka råd tog man, vilka riskbedömningar gjorde man, hur genomfördes detta och vilka slutsatser och åtgärder har man dragit av detta. Liberalerna välkomnar granskningen och kräver i nuläget inte Lindes avgång. Ja, just nu så har vi inga förslag riktade mot Ann Linde, utan vi vill att konstitutionsutskottet granskar hela regeringen och det inbegriper även Ann Linde eftersom hon var statssekreterare på Justitiedepartementet med ansvar för krisberedskap och IT-säkerhet.